Att åka till Sydafrika i tre månader med Ungern är det bästa jag har gjort hittills i mitt liv. Och det kanske låter jätteklyschigt att säga men har man chansen om man är mellan 18 och 30 och jag har ingenting planerat i höst så sök! För det är så givande och man växer som person och man får lära sig så fantastiskt mycket om världen, om ett land, om en kultur men också om sig själv. Och det är väldigt häftigt så här, när jag kollar i backspegeln.